Jag heter Henrik Samuelsson och är vd för Paulig Foods. Jag tycker att det är fantastiskt spännande det här med kulturer och att träffa nya och andra människor. Jag har rest ganska mycket, bland annat gjorde en rundresa när jag var lite yngre och så vidare, och drivs väldigt mycket av det här kulturella mötet. Så det är den ena aspekten. Den andra aspekten är också en nyfikenhet, både personligt men också vi som företag. Vi jobbar ju med produkter, till exempel kryddor, från hela världen. Och det är klart att för oss är den här nyfikenheten är otroligt viktig för oss för att kunna lyckas som bolag och få ny inspiration. Jag är ju med i det digitala mentorskapet. Vi har både hörts på telefon och vi har även träffats fysiskt. Så att jag och min adept Giotto, som kommer från Indien, vi har bland annat haft en lunch i vår fina restaurang Taste i Mölndal. Och jag skulle säga att vi har vårt mentorskap, eller mentorrelation, präglas av väldigt mycket öppenhet från båda hållen. Av en nyfikenhet, en frågvishet och ganska mycket framåtanda också, för att se hur Giotto i det här fallet, som hade ett jobb och kom in på den svenska arbetsmarknaden, sen drog det bolaget ner och hon står just nu utan, hur hon ska lyckas ta sig in igen på arbetsmarknaden och vilka saker som krävs och lite tips och lite tricks kring det. Så att en väldigt bra relation, och den är fortfarande just i sin begynnelse, så vi ser fram emot flera givande möten både online men också rent fysiskt. Ja, men mitt första tips är såklart att gå med i Mitt Liv och bli mentor, och det skulle jag vilja uppmana alla våra medarbetare. Vi har en fantastisk chans att kunna bli mentorer, och det är fritt framför alla som vill delta i programmet. Jag kan bara säga från egen erfarenhet så här långt att det är verkligen mycket. Sen tror ju vi väldigt mycket på det här med att samlas kring måltider och mat. För det händer något speciellt när man sitter runt bordet, och där är ett tips också att bjuda in. Kanske inte bara de vanliga närmsta vännerna, utan bjuda in någon som man kanske inte känner, kanske någon ny svensk eller någon med en annan bakgrund än man har själv. För det skapas någonting när man träffas kring måltider, och det skulle jag vilja uppmana till att alla kan göra det.